Hej! Jag har gjort... I min förra video snackade jag om copyright. Nu tänker jag snacka om en stor fråga. Vad ska jag göra för videos? Alltså jag tänkte antingen musik, vloggar eller spelvideos. Fast det var att jag... Alltså vad som helst av det. Alltså jag tycker fortfarande, vad jag väljer utav det, så väljer jag fortfarande att lägga ut musikvideos, för det är musik, det har jag redan gjort. Så, vad ska jag lägga ut mer? Typ vloggar eller spelvideos? För jag vloggar just nu om saker som jag stör mig på, typ som något jag tycker är tråkigt och inte bra, och då säger jag det. Men vad händer där? Jag har till exempel läst de där World Children's Prize. Och alltså, vi har fått såna böcker i skolan sen inte ganska länge sen. Ja, vi har läst ut dem och vi har hållit på med det. Sen så röstade vi då. Jag tänker, eller jag vet inte vilken jag röstar på för. Alltså jag bara röstar någonting random. Och det var ju ganska kul att alltså rösta. För de gör ju ett bra jobb tycker jag. Alltså, för jag tycker att det är alltid bra att hjälpa barn som är utsatta för dåliga saker i andra länder. Och till exempel, det som en av de sakerna som jag har märkt, det är barn som är på fängelse. Fast de är såhär typ 16 år ungefär. De går i nian. Alltså, tänk att 16-åringar kan vara på fängelse i vissa länder. Det är i USA till exempel. Hur har de tänkt nu? Att ligga en 16-åring i fängelse som typ precis har börjat livet. Alright, ifall det är någon som har mördat en person och sånt. Okej, men alltså. De borde ha ett barnhem eller någonting för den. Hur tufft är det inte att vara i ett barn, i ett fängelse med vuxna, kanske bli slagen där, man får hamna i konflikter och bråk med sådana som är äldre och farligare än du. Och då sätter jag automatiskt polisen, alltså de sätter ut barnen för sådana farliga saker när de ligger inom fängelset. För till exempel, typ USA, de har ju väldigt konstiga regler. Jag skulle absolut inte vilja bo i USA. Alltså det sista landet jag skulle vilja bo i, det är kanske USA. Jag skulle hellre vilja bo i typ, vad fan ska jag säga, något fattigt land än att bo i USA. För alltså, ser ut som dödar varandra. Alltså de får ha pistoler hur som helst. Alltså, tänk för att de kommer så på gatorna och bara skjuter dig. Alltså en gång till, förut så tänkte jag flytta till USA för jag bara oh my god, det är skitgött där i New York, det är så stort och så. Men alltså nu tycker inte jag det, för de får gå runt med vapen, pistoler, hur som helst. Alltså de kan döda en, de kan döda varandra när de vill. De får såklart inte det, men alltså de har ju också strängare straff och det, men det är inte gött där. Polis, alltså man måste följa varenda liten regel när man så kommer in i USA så bara oj, jag måste ha det här ändrat på låten. Tänk ifall någon ringer, eller tänk ifall någon typ glömmer bort det. Ifall jag är typ svensk och kommer från Sverige, i USA, och det är inte sådana lagar i Sverige då. Om ni inte är van vid det där så kommer man så här i en bil och bara du! Död. Jag bara what? Du höll inte händerna på ratten. Men vad fan tror du att en människa från Sverige skulle komma till USA för att döda en polis? Hur dum får man vara? Okej. Regler ska man ju följa. Man måste också tänka med sin egen hjärna, inte bara tänka på reglerna. Ja, där har jag hamnat. Lite, gör inget. Bara för att det är regler alltså, som man ska följa, okej, man ska... Men alltså, hur har de... Man måste också använda sin egen hjärna, som jag har sagt. Man måste inte följa exakt varenda liten grej. För liksom, man måste tänka på... Ett litet barn, ett 10-årigt litet barn kommer in och typ gör någonting, verkar lite mystiskt. Speciellt ifall det är sådana som de inte tycker om det där, som inte är samma hudfärg som amerikaner och sånt. Då kommer de där och skjuter det lilla barnet. Bara för att det ser lite mystiskt ut, ifall det kanske gör någonting fel. Alltså jag kan inte varandra regel där, men alltså. Och sen så är de skitaskiga mot dem, de kan döda ett barn, kanske inte 10-årigt men kanske, ja.
en ungdom, så här, en teenager som kommer typ med en pistol kanske, eller glömmer hålla händerna på sin epatraktor eller någonting. Och sen så blir det så här, så skjuter de den killen bara för att, så jättelitet. Hur tänker de då? Hur har de tänkt ett litet barn som knappt är tonåring, som är fyllt 10 år, ska kunna döda någon? Bara kommit dit med ett syfte och bara döda alla poliser som så drar därifrån. Alltså, det är inte direkt något Terminator. Det kan vi ju fatta. Och det har verkligen... Alltså, jag vet inte... Tycker, ifall det var så många som tyckte att den boken var intressant, World's Children's Prize, men det tyckte jag faktiskt. För förra året också, för jag hittade ju ganska många informationer om grejer som händer i världen som jag tyckte var spännande att läsa om. Och det var ju såklart dåliga grejer som hände barnen och de som var väldigt bra och försökte hjälpa dem, och det var faktiskt bra. Men alltså, det som jag verkligen fastnade på, alltså, det var polisgrejerna, alltså när de så här gick och fånga barn och satte dem i fängelse för bara för att de har gjort något litet. Så, eller typ, det var en kille, han var på sidan, alltså han kollade på medan hans kompisar dödade de polis eller vad fan det var. Och så stod han där och bara kollade på, och så när han fångade hans kompisar och honom, när polisen fångade dem, då fick han livstids fängelsestraff som 15 eller 16-åring eller vad det nu var. Och seriöst, bara för att han stod och kollade på, det kan lika gärna vara jag. När någon håller på att döda någon på gatan, så står jag där bredvid och bara kollar på, och så får jag livstidsstraff. Det är idioter, alltså. Sorry USA, men alltså, ni gör det med sådana lagar. Och sen så undrar jag varför de inte gör någonting åt det. Liksom presidenten, all right. Eller tycker verkligen Barack Obama att man borde döda, alltså att de får ha vapen? Alltså... Okej, okay, det är en tradition. De har redan haft det väldigt länge så. Men alltså, de kan ju fortfarande ändra på det. Det är inte direkt en tradition, som jag sa. Alltså, de kan ju fortfarande säga ja, inga vapen. Det skulle bli en stor förändring i USA. Många skulle tycka att det var något jätteläskigt och konstigt att inte ha vapen. Men det skulle vara rätt ändå. Alltså, det skulle vara rätt tänkt. Hade jag varit president i USA skulle jag direkt gjort det utan att tänka på vad det där dumma folk, de som dödade varandra, skulle tyckt. Alltså, det gör inget. Alltså, jag tror, alltså, om ni talar med mig, så, alltså, jag tror att de inte vill förbjuda vapnen i USA, alltså presidenten vill inte förbjuda det, bara för att han anser att människorna kommer bli rädda, alltså kommer bli arga på presidenten, kommer vara arga på landet och allt, för de inte får vapen. Men de människorna som missbrukar det vapnet, det är mördare. Alltså, han vill, alltså, tänk om de var snälla mot mördarna och inte låta mördarna må illa utav landets regler för att de inte får vapen. Det är ju ännu bättre att bara låta, vet du, det är ännu bättre att ta bort det. För om någon säger jag vill ha vapen, då betyder det direkt så här, att den personen, vad ska du ha vapen till på gatan om du inte behöver? Vill du mörda någon eller vill du råna någon? Det är, alltså, vapen är egentligen, människor borde ens inte ens behöva vapen. Okej, självförsvar, möjligtvis i självförsvar, om det är någon annan människa som anfaller dig med vapen. Men den andra människan som anfaller dig med vapen, den borde inte heller ha vapen. Om han inte har vapen och anfaller dig med, då behöver inte du heller ha vapen till att försvara dig med. Så om ingen av er har vapen, då blir det inga konflikter. Alltså, jag tycker att det bara ska vara poliser som får ha vapen. Okej, man får ju, måste ju ha licens, tror jag, i USA. Jag tror det är det. Men det är ju faktiskt... Ja, dumt tänkt. Och det jag har tänkt på väldigt länge nu, alltså så här, på min fritid, om USAs regler och det är dumt där och att jag inte skulle vilja bo där. Det tänker jag alltid på. Men jag har aldrig ut en video om det, för jag skulle kanske, alltså, jag tror att någon skulle bli arg och säga dumma saker och så. Men ja, ni kan ju lika gärna säga vad ni tycker. Och ja, hoppas att ni håller med nu och jag har sett den här videon. Jag ser, alltså, jag har gjort den här videon för att jag tycker så här. Och ja, ni kanske inte behöver tycka så, men jag tycker att USA har dåliga regler. Inte att det är ett dåligt land, men reglerna har förstört det. Alltså, de ändrar på sina regler. Man får inte ha vapen. Och polisen ska inte vara så stränga att man måste hålla för ratten. Om de ändrar på de reglerna, så vill jag absolut bo i USA ifall det skulle komma till en sån situation och välja mellan USA och Finland.
USA skulle jag väl då. Men just i nuvarande läge skulle jag hellre välja typ Finland eller någonting. Ifall jag skulle vara tvungen att välja mellan två länder. Så ja. Det var ju lite taskigt mot USA den här videon, men ja, jag hoppas att ni, ja just det, ni pratar ju engelska. Nej, men hoppas att ni fattar nu att deras regler inte är så bra. Jag i alla fall hoppas att ni gillade videon, och jag kommer kanske fortsätta göra såna här videos bara om jag inte får hatmail. Jag har inte fått det ens, men så jag vill alltså ja, fortsätta dela med mig lite av mina tankar och sånt på YouTube. Och om ni inte håller med så behöver inte ni tjata. Jag tror att typ en del av mina klasskompisar ser den här videon nu. Så ja, men ja, jag vet ju inte vad ni tycker, men jag tycker den är bra. Hej då.